Ja, det är i galasoffan givetvis, men den riktiga festen är bra drag så här långt efter första akten. Vi tre, fyra är vi ju, säger välkommen till John Guidetti, välkommen upp hit. Hur var det att stå på scen där nere och ta emot galajublet? Ja, det var grymt. Jag fick ju veta att jag skulle få en mikrofon i handen och börja göra show där, och det var jag inte riktigt förberedd på. Det är lite en annan grej om jag inte hunnit förbereda mig. Så. Det blev lite lugnt bara. Du är aldrig spontan? Eller hur? Jo, men alltså det var lite annorlunda i Kungsträdgården. Det var en lite annan atmosfär. Det var lite färskt då. Nu har det hunnit sjunka ner lite grann. Och man tänker kanske lite mer på det som kommer hända lördag än det som hände i somras. Ja, för du är ju här både som U21-landslagsman och som A-landslagsman. Och A-landslaget har valt att stanna hemma. Vad har du fått för förhållningsordning när han säger hemma hen att du ska vara på hotellet? Jag gör bara som jag blir tillsagd faktiskt. Yes. Säger om du går bilen så går den, och säger de stanna så stannar jag. Liksom det, jag går with the flow helt enkelt. Du kör inte en höger-vänster och in på efterfesten? Nej, det känns som det. Alltså det var länge sedan jag såg fram emot någon match så här mycket som jag gör de här två matcherna. Jag är otroligt, otroligt, otroligt taggad. Alltså det ska bli så himla, himla kul. Hur är liksom stämningen när du kommer till hotellet nu jämfört med när ni skulle möta Moldavien och Liechtenstein? Det var ju lite down då efter de förlusterna i september. Men jag tycker det kändes bra. Alltså det kändes bra förra samlingen, och jag tycker det har känts fantastiskt den här samlingen. Vi gjorde en ganska splittrad träning idag. Halva laget tog en rehab och några stycken körde lite mer. Men alltså, jag tycker stämningen är fantastisk och alla är verkligen supermotiverade. Vad har vi dig då? Räknar du med spelare från starten? Nej, utan jag räknar inte med någonting. Utan jag tycker det är viktigt att alla gör sin del. Och om det är vid sidan av planen, om det är på planen. Jag kommer stå och skrika i omklädningsrummet oavsett om jag spelar eller inte. För jag tycker att vi liksom alla måste tagga till. Det handlar om att vem som helst kan bli inkallad första sekunden. Det kan hända vad som helst i en fotbollsmatch. Alla måste vara beredda. Så, självklart vill man spela. Självklart vill man hjälpa Sverige. Jan, ska vi drömma tillbaka lite ändå? Jag vet att det är den här superviktiga matchen. Men det finns ju också ett skäl till att du sitter här och ni sitter här och blir firade. Och det är ju det som hände i somras, som vi alla vet. Och jag vet att de på redaktionen har plockat fram ett klipp där du är inblandad. Och jag också på ett litet tur. Jag tycker det är dags för dem att åka hem. Sluta prata om att vi är ett lag. Man kan inte säga att det är lätt att möta oss när man torskar med fyra. Jag tycker det är lite pinsamt. Vi är bäst i Norden. Nu ska vi spela EM-final. Vi är Sverige. Alla andra, de kan gå hem. Vi lät dem säga vad de ville göra. Men i slutändan här man ska visa. Och de har bara pratat och inte visat. Då det funkar inte. Varför vann vi återigen, Madre? Vi vann, varför har vi gått till final? Vad känner du? Vi var helt överlägsna. Vi var helt överlägsna. Vi vinner med 4-1. Det är helt överlägsna. Det är det sämsta laget vi har mött i turneringen. Ska inte vara nu, du ska glada. Det är fantastiskt bra, men vi är bäst i Norden. Det är så det är. Ja, Guidetti! John, nu fick vi inte se den här, men vi har sett den några gånger. Vi fick höra den, för vi har lite problem med monitor. Vad känner du idag när du ser det här? Alltså, det är väldigt stora matcher för mig nu. Nu ska jag försöka upp mina ord garanterat. Så det är om inte ännu större anledning att vi är två bra fighter. Alltså. Det här har danskarna vevat, tror jag också. Men kan det finnas någonting att hämta att ni faktiskt slog dem? För jag menar, A-landslaget har faktiskt haft svårt mot dem. Jag menar, man får gå tillbaka till 92 för att hitta en tävlingsmatch Sverige senast vann mot Danmark. Medan här är ju en tävlingsmatch U21. Kan ni ta med det? Självklart. Alltså, men som sagt, jag tror... Ju längre tid det går innan det har hänt, eller ju längre tid det har gått sedan det har hänt, desto större chans är det att det händer igen. Så jag tycker det kan tala för oss på ett sätt, att det var så länge sedan sist det hände, så nu är det på tiden. Vi har en hashtag, förlåt, vi har en hashtag på Twitter som är galasoffa. Niklas Nyselius undrar här till dig, John, om du fortfarande tycker att Danmark är det sämsta laget du har mött. Alltså, i den turneringen var de faktiskt det. För vi mötte ju bra lag. Alltså, vi mötte ju England som alltså var riktigt, riktigt bra. Vi mötte Italien som visade sig vara riktigt bra också på de resultaten de hade i de andra två matcherna. Och så mötte vi Portugal som kom till final och kanske förmodligen var det bästa laget i turneringen. För 9, 8 av 10 kanske de vinner mot oss, för de är riktigt jäkla bra. Det är ingen snack om det. Så, alltså, vi mötte ju bara bra lag i den turneringen, så då var de sämsta av de lagen. Så, kanske inte behövde säga det på det sättet jag sa det. Det lät ju ganska taskigt och det var mycket känslor och så, men det var de ju faktiskt. Vad är din bild av dansk fotboll? Man lanserar ju ofta Danmark som Nordens brassa sen för något.
Nej, men de är ju alltså otroligt duktiga. Jag har själv en dansk som jag spelar med i laget, Daniel Wass, som är fantastiskt begåvad. Och de är väldigt duktiga med fötterna. De har många spelare ofta i Ajax och sådana där, så de är fostrade på ett bra sätt. Krondelli själv har varit i Ajax. Victor Fischer, de har jättemånga. Och Pierre-Emile Höjberg, de har ju jättemånga duktiga fotbollsspelare, men det är vi också. Det här klippet är ju faktiskt en del av det beviset på att du var en stor pådrivare i U21-EM, eller hur? Speciellt mot Danmark också, och till och med efter matchen. Om du startar, kommer du kunna ta en liknande roll i A-landslaget som du hade i U21? Alltså jag kommer alltid vara mig själv i slutändan av dagen, oavsett vad. Och jag hatar att förlora, jag kommer göra allt för att förlora. Om det krävs att jag måste buffla, om det krävs att jag måste armbågas, tacklas, skjuta, skrika. Det som måste göras, det måste göras. Det är Lundstad. Ja. Är det såna här, kan man prata mycket om att som idrottsfan så älskar man såna här matcher? Det är ju lite ångest. Jag älskar såna här matcher. Mer än allt annat älskar såna här matcher. Det är såna här matcher man tränar varje dag för sedan man var liten. Du, om du inte får festa, jag vet att du, det vet ju så gammalt, du dansar ju nykter, du är den typen. Men om du får inte tid att göra det ikväll. Nej. Men om det nu blir så att vi löser det här mot Danmark, så har Lund och jag bästa tipset. Då vet du vad som gäller, eller hur? I Köpenhamn, ja. Näsa. Näsa, ja. Mm. Det är Näsa. Så du kan spela till killarna. Näsa. Lund har bokat bort. Vi flyger hem faktiskt. Tyvärr, vi vill ju fira med svenska folket. Ah, okay, så men det kommer dansas då, det kan jag garantera. Kul att du ville komma hit. Tack så jättemycket. Ner och fira med killarna. Tack så mycket. Tack. Tack, John. Tack så mycket.